Då går ordet till Carina Ståhl Herrstedt, Sverigedemokraterna, och Else-Marie Bjälkqvist, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Jag riktar min fråga till socialministern. Trots omprövningsstopp gällande personlig assistans så tar Försäkringskassan varje tillfälle i akt att ompröva när någon söker efter fler timmar på grund av ökat behov. Många får då istället färre timmar. Och dessutom så ändrar Försäkringskassan sitt beslut retroaktivt. Det har blivit en ohållbar situation med återbetalningskrav så långt som 10 år tillbaka i tiden. Trots att mottagaren inte har gjort något fel, trots att behovet har funnits och trots att assistans har utförts. Och idag så skickas det ut kortfattade bristfälliga beslut om återkrav på väldigt, väldigt stora summor. Och det är tydligt att dessa inte är tillräckligt underbyggda. Det visar inte minst ett aktuellt fall från Eskilstuna där Försäkringskassan krävde en privatperson på 10 miljoner kronor. Någonting som sen underkändes av tingsrätten. Ministern ansvarar inte för Försäkringskassan men väl för de drabbade. Så därför säger min fråga, är ministern beredd att utifrån sitt ansvarsområde verka för att tillsätta en översyn av Försäkringskassans arbete med återkrav? Tack. Tack, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Alltså, nu blev det två väldigt olika. Precis på slutet så blev det som att hela Försäkringskassan ska vi lämna över till socialförsäkringsministern då istället. Jag tror att det är bättre. Varsågod. Ja. Jag ger tillbaka mina 7 sekunder. Ja, då tar vi det från början. Tack, fru talman, och tack Carina Shekarabi. Varsågod. Ståhl för frågan. Vi behöver jobba systematiskt med att bekämpa fusk, med att bekämpa brottslighet i de olika socialförsäkringssystem som vi har i vårt land. Det handlar om att värna legitimiteten för de systemen. Samtidigt måste vi ju arbeta för att förebygga felaktiga utbetalningar från början. Så att vi inte hamnar i den typen av situationer där man behöver i efterhand kräva återbetalning. Försäkringskassan har satt igång ett systematiskt arbete kring detta. Det gör stora investeringar just nu i det brottsbekämpande och brottsförebyggande arbetet på Försäkringskassan. Vi har en särskild utredare som jobbar specifikt med de frågor som handlar om rättsliga ramarna för det brottsförebyggande och brottsbekämpande arbetet på Försäkringskassan. Men sen har vi också en del utmaningar vad gäller specifika förmåner där lagstiftningen behöver naturligtvis också anpassas till verkligheten och de brister som finns vad gäller risk för fusk och brottslighet självklart. Tack så mycket. Ordet går nu till Else-Marie Bjälkqvist, Socialdemokraterna, Maria Stockhaus, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack.